Jag heter Tibi Kovac och jag är Azure Engagement Developer Lead i Sverige. Och vi sa för nästan 2 år, ett år, sa vi att vi kommer att öppna en ny region i Sverige. Och vi kommer att göra det under 2021. Så vi är nästan där, eller hur? Det är lite kvar på 2021. Och det här är en region som kommer att ingå i vår globala satsning. Och det kommer att innehålla vad är det vi kallar för våra kunder, eller vad vi ser till våra kunder, the full Azure experience. Inte bara det, vi kommer också att ha M365 och DES365 som en del av den här lanseringen. Och den nya regionen kommer att heta Sweden Central. Och är den mest hållbara regionen vi bygger. Och jag vet att många av er kanske har frågor. Och för att göra det här har jag tagit med mig några specialister. Så låt oss börja här. Alex. Hej, Alex Selin heter jag. Jag jobbar som Country Engineering Lead for Sweden. Så jag jobbar i en division av Microsoft som heter Azure Global. Det är vi som bygger ut Azure över hela världen, inklusive då Sverige. Ja, roligt. Sen har vi Sandra. Hej, Sandra Elvin heter jag, är nationell säkerhetschef för Microsoft i Sverige. Också lokalt ansvar för dataskyddsfrågor och liknande. Och sen har vi Asbjörn. Hej Tibi, Asbjörn Eising som sagt, och jag är Data Center Lead för den svenska regionen och gör bland annat sådana här saker. Tillsammans med Alex och Sandra. Så, låt oss börja. Nyligen kom lite rapporter i media att statliga organisationer har upptäckt problem med data i Teams och lite datasekretess. Och jag tror att många frågar mig, vad kommer att hända nu? Hur ser tryggheten ut för våra oroliga kunder? Ja, men det är viktigt att komma ihåg att varje verksamhet måste göra sin egna bedömning, och det är utifrån den data och de information i den data som man vill hantera och vilka regler man måste följa utifrån den datan och den verksamhet man bedriver. Så det är det första. När det gäller externa hot så finns det ju få leverantörer som har så hög säkerhet som Microsoft har i sina tjänster och plattformar. Det har vi många utmärkelser på. Vi leder flera av Gartners, de här Magic eller Market Quadrants och så vidare som de kallar det för flera olika produkter. Så just det här med dataskydd är flera olika frågor. När det gäller exempelvis någonting som man pratar väldigt mycket om idag är ju GDPR, så skydd för personuppgifter inom EU, och man pratar om Schrems 2-domen som kom förra året. Och de så kallade tredjelandsöverföringar av personuppgifter. Och där är det viktigt att poängtera att vi på Microsoft, vi har det man kallar för extra skyddsåtgärder så att säga. Både kontraktuella, organisatoriska såväl som tekniska skyddsåtgärder. Och vi ger också våra kunder möjlighet att själva lägga till ytterligare skyddsåtgärder. Vi har också väldigt mycket dokumentation som man kan använda sig av för att påvisa sin regelefterlevnad. Och rent generellt så på Microsoft så tror vi på att ge kunderna kontrollen över sin data. Och därför så har vi många verktyg på plats för att man själv ska kunna kontrollera sin data, hur den används, och kontrollera också sin egna regelefterlevnad inom sin organisation. Ursäkta. Sen så händer det mycket saker på det här området. Vi ser till exempel att EU håller på och driver en teknisk eller en digital strategi och en agenda för det. Så det händer mycket på det här området kring nya regler och så vidare. Och där följer vi den här utvecklingen väldigt noga. Och ett exempel på det är vårt EU Data Boundary som vi lanserade i maj, som är ett initiativ för att ytterligare ge då EU och EU-baserade verksamheter tjänster och möjlighet att, alltså utöver vad vi redan gör idag, där man har möjlighet att få sin data lagrad i vald region, exempelvis den nya svenska regionen, så kommer EU Data Boundary att ge ytterligare möjligheter att få sin data alltså bara hanterad inom vald region och ytterligare skyddsåtgärder. Så det är väl så vi svarar på det helt enkelt. Ja, det är en mouthful. Men, tack. Så en fråga som jag tror att alla undrar, hur mycket kommer det att kosta? Liksom? Vad är det? Ja, jag vet att vi är säkra, men hur mycket kommer det att kosta? Ja, och det är en jättebra fråga, Tibi. Och som du sa så öppnar vi ju i år. Och när vi går generally available, ja då kommer vi också att tillhandahålla prissättningen för vår region. Men det vi har sagt och det vi säger, det är att vår region kommer att vara market competitive. Så att jag tror att våra kunder och partners kommer definitivt
att uppskatta den prissättningen som vi kommer ha i Sverige. De kommer att se som en tilltalande offer. Ja. Absolut. En annan fråga, kanske också till dig. Om jag bor jättenära, så jag bor nära datacenter, kommer jag att kunna koppla upp mig direkt eller kanske inte det, men kommer jag få en bättre prestanda eller latency? Eller, ja, men precis. Och det är en jättebra fråga. Först och främst så är det väl viktigt att konstatera att vi kommer att bibehålla den peering pointen vi har. Det vill säga den som utgår från Stockholm för våra svenska kunder. Men med det sagt så ska man också säga, som en ren konsekvens av ljusets hastighet, så kommer vi att få väldigt, väldigt trevliga latensprofiler till vår svenska datacenterregion. Och det gör ju i sin tur att man då kommer att kunna nyttja latens, den typen av system som är latenskrävande eller som behöver den typen av profil kommer att kunna nyttja den här regionen på ett helt annat sätt. Svenska kunder kanske kommer att se ett bättre eller en lägre latency jämfört med kanske Absolut. Amsterdam och Irland. Absolut, precis. Ja. Cool. Kommer all min data lagras i Sverige då? Om vi börjar med terminologin här då, så är ju Sverige vad vi kallar för en geografi i Azure. Så det blir en ny Azure-geografi. Och vår policy när det gäller datalagring för Azure, det är att vad vi säger är att vi kommer aldrig att lagra kundernas data utanför den valda geografin utan att fråga. Så det betyder ju att kunddata kommer att lagras lokalt i Sverige. Och de få undantag som finns, de är väl dokumenterade. Och det är ju också så att, tittar man på virtuella maskiner till exempel, diskar, storagekonton, den typen av data kommer att lagras i våra datacenter av lite olika skäl, bland annat för inte bara regulatoriska utan även det som Asbjörn var inne på, det vill säga latensmässigt. Datat måste ju vara nära compute så att säga för att få den här prestandan. Sen är det också så att utöver IaaS som just VM:ar och diskar och sådär, så har vi också många SAS-tjänster och passtjänster. I princip alla där lagrar också sitt data i den valda geon. Så att på det stora hela så kommer datat i princip alltid att lagras i Sverige. Ja, och man skulle kunna komplettera lite grann med, vi kommer ju att lansera både Azure-förmågor och M365-förmågor i Sverige. Och när det gäller M365 som ju är en SaaS-tjänst, då kommer vi att även kontraktuellt säkerställa att vi tillhandahåller Exchange online, SharePoint online, OneDrive online. Och därmed så kommer det datat också att lagras i Sverige. Till det ska man ju då säga att när det gäller till exempel Teams, då är det ju så att Teams faktiskt lagrar, det som lagrar data i Teams, alltså filer, chattar och så vidare, det är ju SharePoint online. Och därmed så kommer det också att möjliggöras i den svenska regionen. Och det är väl viktigt som ett komplement till det du precis pratade om, Alex. Precis. En annan fråga som vi får ganska ofta, säkerheten men compliance. Du nämnde GDPR, EDPB, men vi har också sekretesskyddslagen, vi har också NIS2-direktivet, så att det finns rätt många. Kan du berätta lite mer om det? Ursäkta, här jag har inte pratat på hela höstlovet. Så vad nu pratar. Jo, men absolut. När det gäller till exempel säkerhetsskyddslagstiftningen och generellt när det gäller svenska lagar, så finns det inga formella certifieringsramverk att certifiera sig mot. Så det är jättesvårt att säga att man är certifierad att uppfylla de här. Och framförallt när det gäller datahallar och tjänster, utan där måste man ju titta på hela applikationen och tillämpningen av dem. Så det är svårt att generalisera och svara på. När det gäller generellt så tittar vi på både Azure men också våra SaaS-plattformar som Microsoft 365 och Dynamics 365. Så
jag tror att vi pratar om 90 stycken olika certifieringar som Azure uppfyller i grunden, och majoriteten av dem uppfyller även M365 och D365. Så vi uppfyller jättemånga olika standarder, bland annat flera av ISO-standarderna, till exempel 27001 om vi pratar om informationssäkerhet som exempel. Så att där vi kan certifiera oss så gör vi det generellt. Uppfyller de flesta. När det gäller NIS2-direktivet och även den kommande cybersäkerhetsakten och den EUs cybersäkerhetscertifiering, så finns inte de implementerade ännu. Så det är svårt att säga någonting om tills de är på plats. Men om vi bedömer att de är relevanta så kommer vi såklart att eftersträva att uppfylla även dem. Tack. Ja, låt oss byta gears. En fråga. Vilka tjänster kommer att finnas i Sverige? Ja, ska vi börja med Azure då? Låt oss göra det. Den längre listan. Med Azure är det ju så att vi grupperar in tjänsterna i 3 kategorier. Den första är foundational, den andra är mainstream och den tredje heter strategic. Och då är det ju så, när vi rullar ut nya regioner, inklusive den vi gör i Sverige, så dag 1 så lovar vi att alla foundational-tjänster finns på plats. Och så även i Sverige. Och sen under en period efter att vi öppnar så rullar vi ut då de här mainstream-tjänsterna. Och det är ju egentligen majoriteten av de vanliga tjänsterna. Så ganska snart efter att vi går live så kommer vi ha en väldigt komplett portfölj. Sen så ska man väl tillägga då att i Sverige så sättet vi bygger Sverige på är ju den senaste versionen av allting, kan man ju säga. Så att vi kan köra alla Azure-tjänster i Sverige. Sen i vilken takt vi bygger ut portföljen, det återstår väl att se lite grann. Men vi siktar på att så snart som möjligt ha en väldigt ett komplett erbjudande. Och det gäller väl Azure då. Hur ser det ut på... Ja, men precis, och på M365-sidan då är det ju så att vi gör någonting lite unikt i Sverige i att vi faktiskt lanserar och ger general availability både för Azure och för M365 samtidigt. Och det är någonting som vi gör första gången. Så. Och därefter så ser vi att vi kommer också att implementera D365 något längre fram. Men alla de tjänsterna kommer att finnas i den svenska regionen. Och där är det väl också viktigt att säga så här, ja, vi kommer att vara the full Azure experience. Är det inte så vi brukar säga, Alex? Ja, precis. Så en annan fråga som är ganska hög på tapeten kan man säga, det är hållbarhet. Jag vet att många pratar om hållbarhet, men jag tror att vi är en av de få som riktigt gör någonting för just det här hållbarheten när det kommer till IT. Så kan du berätta lite mer? Ja, men en av de sakerna som vi ju sa även för ett år sedan, det var ju att vi kommer att vara 100% förnybar energi från dag 1. Och det gör vi i ett samarbete med Vattenfall, där vår 24/7-lösning som vi har samutvecklat och som Vattenfall nu tillhandahåller till oss möjliggör att vi också kan mäta huruvida vi får förnybar energi timme för timme. Och det gör att vi är väldigt säkra på att vi kommer kunna tillhandahålla den typen av energiprofil som ju förbättrar vårt CO2-fotavtryck. Men kanske viktigare är att vi också i vår region nu kommer ha någonting som heter Microsoft Circular Center. Och vad det gör, det är att vi adresserar Scope 3. Det vill säga, hur ser vi till att vi hanterar vårt elektronikskrot? För vi måste ju trots allt ändå byta de här komponenterna över tid. Och där kommer vi att ha en möjlighet att faktiskt återbruka elektronikkomponenterna på plats. Och det gör igen att vi kommer att signifikant sänka vårt CO2-fotavtryck. Och det är ett par stycken exempel på där vår region är, vad vi brukar säga, det är det mest hållbara regionen vi vet hur man kan bygga. Ur alla aspekter. Det här är 2 exempel på det. Coolt. Kanske lite mer teknisk availability zones. Jag vet att när man bygger datacenter då bygger man på olika sätt och
kanske inte alla Azure-regioner har, men jag vet att vi har availability zones här i Sverige. Kan du berätta vad detta innebär för kunderna? Ja, men absolut. Så tidigare i år, i mars tror jag det var, så gick vi ut med ett commitment att alla länder där vi har en Azure-region så ska vi också ha availability zones. Och inte nog med det, vad vi också sa var att alla de här, vi pratade om tjänstekategorier för Azure, foundational och mainstream. Alla de tjänsterna ska också kunna använda de här zonerna. Så att om man kör till exempel AKS för Kubernetes så ska den vara spridd över zonerna och så att säga vara zone resilient som vi säger. Det vill säga att får vi problem i en zon så kommer det ändå att köra vidare i de 2 andra zonerna. I Sverige så kommer vi att från dag 1 ha availability zones i Sweden Central. De här är ju då fysiskt åtskilda platser. Så pass långt emellan så att det är väldigt, väldigt liten risk. Och när vi bygger så utvärderar vi ju sajter enligt ett protokoll med väldigt många olika punkter för att säkerställa då att får man problem på ett ställe så ska det inte påverka de övriga ställena. Och availability zones är ju lite speciellt. Där vi kan kombinera både låg latens mellan zonerna och samtidigt undvika att ett problem som påverkar en zon påverkar de andra. Så vad det här egentligen konkret innebär är ju att koncept som disaster recovery som kanske tidigare förknippades mer med att man hade 2 fysiskt åtskilda, ganska långt emellan sajter med asynkron replikering och så vidare, men det är svårt att kanske köra active. I Sverige så kommer du att kunna köra både highly available och DR i samma lösning, samma tekniska lösning egentligen, genom att använda de här zonerna. Sen utöver det så ska man väl också tillägga att i Sverige så kommer vi ha ytterligare en för just de här kunderna som behöver ha ett långt fysiskt avstånd, så kommer vi ha ytterligare en kompletterande region i Skåne som vi också lanserar samtidigt. Okej. Så, men för de som vill kanske ha aktiv och vill inte använda Sverige Syd, finns möjligheter? Ja men precis, om man då tänker, vissa kunder vill ju kanske kombinera även andra Azure-regioner. Och då har vi har ju i Norge till exempel, Norway East. Det är väl den som liksom fysiskt, Asbjörn var inne på ljusets hastighet och sådär, så att fibermässigt och fysiskt så ligger den närmast om man vill ha låg latens mellan 2 regioner. Annars har vi ju regioner på många ställen i Europa där man kan bygga så att säga arkitekturer som spänner över ett större globalt avstånd. Det kan ju vara så att man har kunder i olika länder och man vill komma nära sina kunder och sådär. Så det finns många möjligheter att bygga intressanta arkitekturer, och jag tycker det viktiga med Sverige här, det är ju att i och med att vi bygger det här nu 2021, vi får availability zones på plats. Det är som Asbjörn var inne på, det här är det bästa sättet vi vet hur man bygger en region. Så vi är väldigt stolta över vad vi kommer att lansera här i Sverige framöver. So I'm sold. Så nästa fråga är, hur flyttar jag till Sverige liksom? Till våra datacenter i Sverige? Ja, hur flyttar vi till Sverige, Asbjörn? Det är ju en ganska mångfacetterad fråga, och det är lite grann beroende på vilket område vi pratar om. Och när det gäller M365, då alltså vår personliga produktivitet och svit och den typen av förmåga, då har vi ju ett mycket större ansvar som SaaS-leverantör. Men där har vi också möjligheten att automatisera i mycket, mycket högre utsträckning. Och det gör att vi kommer att erbjuda kunder som idag har sin tenant från Sverige att faktiskt bli flyttade till Sverige. Och det gör vi helt automatiserat och under en viss tidsperiod. Så det enda våra kunder behöver göra där, det är egentligen 2 saker. Den ena är säga jag vill, och den andra är säkerställa att vi också tillsammans avtalar det i form av en SKU som man inkluderar i ett kontrakt. Så att det kommer vara en specifik och ganska enkel historia. Och sen lämnar jag med varm hand över till Alex för Azure-delarna. Ja, just det. Och just när det gäller Azure deployment så är det ju klart att de kan ju se väldigt olika ut beroende på vilken kund det rör sig om. Så
vissa workloads kan man, precis som Asbjörn var inne på för M365, kan man egentligen väldigt enkelt med till exempel en tjänst som vi lanserade i fjol tror jag det var, som heter Azure Resource Mover. Det är egentligen, du loggar in i portalen och sen så väljer du vilka VM:ar och vilken storage och vilka nätverkskonfig så där du vill flytta från region A till region B och trycker på en knapp och sen så sköts allting automatiskt. Så att det kan vara så enkelt. Det finns andra fall då det är svårare och då måste man ju, precis som vanligt, man måste titta på, är det så att jag redan har en DR-strategi till exempel, jag har redan förmågan att faila över till någon annan region, då kan man ju använda sig av den för att så att säga faila över till Sverige och efter det så kör man i Sverige. Det kan vara ett annat exempel på hur man migrerar, men det beror väldigt mycket på. Och det finns andra verktyg också, externa verktyg och sånt som man kan använda. Det gör det ju. Jag menar, vi har ju också Azure Site Recovery, ett eget annat verktyg som vi också har. Så det finns många olika sätt. Och där är väl det bästa egentligen att vi har väldigt mycket dokumentation. Jag vet inte om vi kommer lägga ut kanske någon dokumentation. Ja, vi kommer att lägga alla länkar till det vi har pratat liksom med foundational services och circular center, för att jag var också jätteintresserad av att läsa och se på de här. Det finns till och med en video hur vi återvinner elektronik och sånt. Jag vet att vi har också partners som har intressanta verktyg för att flytta molnet eller ja, men precis. Tjänsterna. Det finns många olika varianter och det beror ju som sagt väldigt mycket på vilket exempel man diskuterar. Så att, men läs igenom dokumentationen och vi tror ju som sagt på att många svenska kunder som kanske redan är Azure-kunder men någon annanstans i Amsterdam är ett populärt alternativ eller har varit för Sverige, kommer att ha goda skäl att söka sig tillbaka till det vi lanserar i Sverige nu. Sen ska man utveckla nya applikationer då man kanske ska se lite över arkitekturen, eller hur? Ja, men precis. Vi har ju så att säga senaste modellen av allting, senaste versionen av alla tjänster, vi har availability zones, så det finns bra möjligheter att se över sin existerande arkitektur och optimera den. Och vi kommer också med guidance för de som är intresserade i form av en Microsoft Mon Design. Så att det är också viktigt att poängtera och kanske bra för kunderna att veta, eller för våra lyssnare att veta om det här. Ja, men det här var en intressant diskussion. Jag tror att som sagt jag är såld. Jag kommer definitivt att söka fram och leta efter Sweden Central nu och se om de börjar, så fort det blir live, börja deploya mina tjänster där och alla tester och alla applikationer. Har ni några sista ord ni vill säga till våra lyssnare? Ja, men jag tänker så här, Tibbe, att en av de sakerna som vi ju sa var 1, vi kommer att öppna i Sverige det här året. 2, vi kommer att ha the full Azure experience. 3, vi kommer att ha oerhört trevlig latensprofil. 4, vi samlanserar Azure M365, vilket möjliggör en hel massa saker. Och framförallt, ta tag i oss. Har ni ytterligare frågor? Har ni ytterligare liksom fördjupade insikter som ni känner att vi tar tag i er Microsoft-representant, ta tag i er partner och verkligen börja planera för de här projekten nu. För det kommer att hända nu. Ja, men när det gäller säkerhet och regelefterlevnad så har vi, så tittar man globalt på den globala marknaden och även på den svenska marknaden, så finns det få företag, få leveranser som är så kompletta som våra, och vilka alltså erbjuder de möjligheter vi gör. Så har man frågor och funderingar kring just det, så tycker jag att man ska kontakta oss för att ställa de frågorna och titta på vad vi kan erbjuda, för det är verkligen unikt skulle jag vilja påstå. Tack. Alex? Nej, inte annat än att det här är ju fantastiskt roligt att vara med på den här resan och lansera den här regionen, och speciellt eftersom det är den senaste modellen av allting. Det här är liksom den bästa versionen av Azure. Ja, och med det sagt, tack så mycket för att ni varit med oss, och låt oss ses på den svenska dataregionen. Hej då!